Kyrkor är väldigt bra att jag har när det är kallt och regnar, va. Men sen ute i Guds natur, där har du originalen. Din vilja, så som i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som också vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån oss. Ty riket är din, och makten och härligheten. Maybe California, and get some sand in my shoes. Righty, you're a special, special. I'm losing my New York blues. Well, say man, when you going back to Florida? I'm going back to Florida. I don't know. I don't reckon I ever will. Ain't you worrying about losing that nerd man in New York? Well, I don't care. Hey, talk about a traveling. It's the fastest train on the line. Hey, talk about a traveling. The fastest train on the line. Ride the Orange Muscle Special. Rolling down the Seaborne Line.